Every inch of my skin has over 19 million cells. My brain is more powerful than the most powerful computer ever made. And each of us working for Sodexo is unique. We each have a unique personality. We interact in the world in a unique way. Through our religion, our sexuality, our language and culture. And this uniqueness is what we bring to Sodexo every day. How do you see me? Does it bother you that I'm gay? Or a woman? What if I'm black? Does that make a difference? Do you see the wheelchair before you see me? How does that make you feel? And how does that make me feel? When you see me, do you see someone over the hill? Or someone with wisdom and experience? Do you understand why I take my religion seriously? Do you respect my beliefs? What if I work part-time? Am I less important? If I can do my job, then who are you to judge me? Maybe I have knowledge that you don't have. If you want everyone to be the same as you, the same outlook, the same views, then what sort of company would Sodexo be? Look around us. We represent the people we serve. And because we value the unique quality of each of our people, we can serve our clients better. Sodexo employs thousands of part-timers. We have many different languages, cultures, religions, people of different sexes and sexual orientation, physical ability, and ages. Diversity isn't just a legal requirement. It's the key to the success of our business. Being inclusive and open to diversity is grounded in our core values of team spirit, service spirit, and spirit of progress. I'm amazing. I am unique. Together, we're better. I am Sodexo. Hur känns det att vara VD för ett stort bolag med 8000 anställda samtidigt vara kvinna och invandrare? Det var den här frågan som jag fick av en reporter på Sveriges Radio när han skulle intervjua mig. Faktiskt i ett gott syfte. Jag blev helt paff. Han lyfte fram ett gott exempel. Samtidigt frågade han mig, hur känns det att vara kvinna och invandrare? Paff. Det var första gången under alla mina år på Sodexo som jag fick den här frågan. Jag hade inte kommit dit för att jag var en kvinna eller en kärleksinvandrare från Iran. Förhoppningsvis har jag kommit dit på grund av den kompetensen som jag har haft. Idag, om vi tittar vad som händer runt omkring oss. Vi har 232 miljoner, siffrorna är från 2013, det är säkert fler, emigranter. Vi har 19,5 miljoner människor som är på flykt i hela världen. Vi har ytterligare 38,2 miljoner som är på flykt i sitt eget land. Och vi har 1,8 miljoner som söker asyl. Totalt är 59,5 miljoner människor som har tvingats att lämna sina hem. Och sen har vi ordet invandrare fortfarande. Men vi tror att det här är en egenskap. När man vill fråga folk, när vi kallar folk. Jag kan tänka mig att för kanske 100-150 år sedan, när man flyttade från byarna runt storstäderna
då var man invandrare. Det är ett händelse. Man blir tvungen, eller man väljer att lämna då, sitt hem. Och den händelsen är med hela livet. Men varför den ska följa med livet ut? Jag har bott i Sverige 28 år. Fortfarande är jag invandrare. Hur länge ska jag vandra? När kommer jag hem? Och samtidigt om man tittar då på ordet invandrare, den har olika betydelse också. Om man har kommit hit själv, eller för att det är ett annat land och har kommit hit, eller har man föräldrar som har varit födda i ett annat land som har kommit hit, fortfarande är man invandrare. Varför kan vi inte stoppa och bara enbart se människors kompetens och vad de kan göra för oss istället för att tänka vad vi ska göra för dem? Mitt namn är Asita Sharieti och jag är, som jag nämnde, en kärleksinvandrare från Iran. Kom till Sverige på grund av kärlek för 28 år sedan. Och min första riktiga jobb, utöver alla timanställningar som jag hade när jag jobbade, när jag läste på universitet och högskolan, var på Sodexo. Jag kom in som den på den lägsta chefsnivån man kan komma. Jag hade aldrig jobbat inom restaurang. Jag hade bara läst på universitet och högskolan. Fick jobbet som ambulerande restaurangchef. Det var häftigt, tyckte jag i alla fall. Att jag skulle lära mig både ledarskapet i praktiken och även lära känna många olika personer. Det som jag inte visste och det som jag är jätteglad för efter 17 år på Sodexo, det är att våra verksamheter fungerar fantastiskt bra även om chefen inte är på plats. Och det innebär att när jag som ambulerande restaurangchef kom till restaurangerna, då var det två ställen. Om jag hade tur, då hade jag stått i portioneringen. Hade jag inte tur, då hade jag hamnat i disken. Så det egentligen, jag var under 3 månader absolut den dyraste restaurangbiträden i hela Sverige. Efter 3 månader gick jag till min närmaste chef och sa upp mig. Så att det här var inte det som jag hade läst så här många år på universitetet. Jag får bra betalt, det är inte det. Men arbetsuppgifterna, de är inte stimulerande. Har någon av er varit med och förhandlat med sin chef 1,5 timme för att inte lämna sin uppsägningstid? Eller uppsägningspapper? Det gjorde jag i alla fall. Och hon sa det till mig att jag får inte säga upp mig. Det här är ett företag som bygger, som har startats av en fransman utifrån hans värderingar. Det här är ett företag, när man fattar beslut, då går man tillbaka till de här värderingarna. Tittar på värderingarna och ser om det här beslutet stödjer värderingarna eller inte. Och sen fattar man beslut. Det lät väldigt enkelt. Då är det väldigt enkelt att fatta beslut. Nu 17 år senare, jag är jätteglad att jag stannade. Och fortfarande som vd kan jag fatta beslut utifrån de här 3 enkla värderingarna. Serviceanda, laganda och utveckling. Vi är 8000 personer i Sverige och vi finns i 80 länder. Det intressanta är att globalt träffar vi 75 miljoner människor per dag. Vi är 420 000 medarbetare som jobbar i bolaget och träffar 75 miljoner människor. Blunda en stund. 75 miljoner. Det är det som är mångfald. Vi alla som jobbar på Sodexo kommer från olika delar av världen. Vi har olika kompetenser. Vi har olika åldrar. I Sverige har vi 137 olika nationaliteter i vårt bolag. Så att mångfald, det är en del av vår DNA.
Det är ingenting som vi har jobbat med idag eller vi har jobbat med igår. Det har alltid varit så. Vi ser, när vi tittar på mångfald, ser vi att mångfald utan inkludering betyder ingenting. Du kan ha personer från olika kulturer med olika bakgrund i ett rum. Men om man inte känner sig inkluderad, om man inte är en i gruppen, då betyder det ingenting. Det enda sak som förenar oss, det är våra värdegrunder. Där har vi en gemenskap. Där hittar vi varandra. När vi tittar på mångfald, då tittar vi inte enbart etnicitet eller utifrån kön. Vi tittar även när det gäller ålder, sexuell läggning. Och det är det som vi, när vi ser det på en helheten, vi ser människan. Vi ser vad de kan göra, alla kan göra oss för oss i Sodexo. Och vad, hur, på vilket sätt kan vi bidra till våra kunder. Och vi tar vara på den kompetensen. Och det är så enkelt. Det är verkligen inte svårare än det här. Om man ser människan, om man ser kompetensen hos var och en, då hittar man nyckel till sin framgång. Självklart, det här är som vilken annan affärsfråga om man ska jobba med frågorna när det gäller mångfald och inkludering. Man måste ha en plan. Man behöver ha en struktur. Man behöver veta vad målet är och på vilket sätt man kommer dit. Vi har också en plan. Och vår plan heter Better Tomorrow Plan. Och det är också väldigt viktigt att veta. För oss är det väldigt viktigt att veta vad vi lämnar ifrån oss imorgon. För de som kommer efter oss. Och då jobbar vi med hållbarhet utifrån fyra olika perspektiv. Det är väldigt vanligt när man pratar om hållbarhet. Då pratar man att man enbart jobbar med för att kunna minska till exempel miljöpåverkan, negativ miljöpåverkan. Men vi ser att om man jobbar med hållbarhet, och det är det som företag verkligen behöver göra, då ska man jobba både med att utveckla medarbetarna, att jobba med mångfald och inkludering. Självklart, även då jobbar de med miljöfrågorna och minska miljöbelastningarna. Bidra till det lokala samhället och jobba med främja med hälsa och välbefinnande. Därför att vi jobbar väldigt mycket med måltidsservice i våra tjänster. Och då kan vi verkligen påverka till hälsa och välbefinnande. Jag ska beröra de här, bara en, de här olika delarna väldigt, väldigt kort, så att annars kommer ni att tröttna. Det är 140 olika KPI:er som ligger bakom de här. Så att, men det viktigaste budskapet som jag vill skicka med, det är att vi behandlar de här frågorna som alla andra affärsfrågor som vi har i vårt bolag. Vi har en strategiplan, den består av fyra delar. En av de här delarna handlar om det här. Så det är det som skiljer oss kanske från några andra bolag. Och det är det, kanske det är det som gör att vi lyckas och vi är framgångsrika när det gäller hållbarhet. Man startade med det här planet 2009 globalt. Jag nämnde 140 olika KPI:er som vi mäter varje år. Det görs i alla 80 länder. I förrgår fick vi även svaren för undersökningen det här året, eller Dow Jones hållbarhetsindex, om det är några av er som känner det. Det är en hållbarhetsutredning som man gör över hela världen. Om man tittar på företag och hur företag jobbar med hållbarhet. I år är den 11:e åren i rad som vi vinner det här priset. Så att vi är nummer ett i världen. Vi gör ingenting som är konstigt eller krångligt.
Vi jobbar strukturerat, och ni vet, jobbar man strukturerat vet man vart man ska, och sen har man medarbetarna med sig. Då fixar man det. En kort exempel hur vi jobbade med att skydda miljön, det är att vi jobbade med matsvinn i vårt företag. Vi bestämde att vi vill minska matsvinnet i våra restauranger. På 18 månader kunde vi spara 400 ton mat. 400 ton. Räkna att maten skulle bara kosta, vad ni vill, 20, 50, 80. Då kan ni se varför hållbarheten är lönsam när man jobbar med de här frågorna. De pengarna ramlade ner på sista raden. Samtidigt, vi kunde spara CO2-utsläppet. Mängden CO2-utsläppet som vi sparade motsvarar att en bil kör runt världen 26 gånger. Vi bestämde oss också för en annan sak. 2009, när vi startade med den här, då var det också en del av mångfald och inkludering som var inne i den här hållbarhetsplanen. 2010 tittade vi på vår ledningsgrupp i Sverige. Vi hade 14% kvinnor i vårt företag. Men vi hade 73% kvinnor ute i verksamheterna. Är det verkligen det här hållbart? Att ha 14% kvinnor i ledande positioner. Varför vill inte kvinnorna komma upp till ledningen? På ledningsnivå. Vi hade en livlig diskussion i vår ledningsgrupp när vi diskuterade den här frågan. Och jag lovar, vi diskuterade inte utifrån att vi ska från det goda företaget, att vi vill ha jämställdhet i vårt företag för att det är kul eller för att det ska se väldigt fint i vår sociala rapport. Vi pratade om utveckling. Vi pratade på vilket sätt kan vi spegla den här marknaden där vi verkar i. På vilket sätt kan vi öka våra chanser för att vinna nya marknadsandelar. Så det var bara den typ av frågor som vi diskuterade. Vi diskuterade på vilket sätt kan vi vara steget före våra konkurrenter. Och då fattade vi att vi ska spegla det här samhället som vi befinner oss i. Då 2010 bestämde vi att vi ska ha 50% kvinnor i vår ledningsgrupp år 2015. Det kunde låta lite kaxigt. Självklart, ni vet, här i Sverige kan man inte bara säga att till medarbetare som man inte vill, kanske på arbetsplatsen, att tack och hej, nu vill ni är män, vi vill inte ha er där, vi vill bara anställa kvinnor. Så enkelt var det inte. Men det är där vi började. Men vet ni vad den största utmaningen var? Det var oss själva. Det var de fördomarna som var och en av oss hade. Vi började med att utbilda oss. För att kunna förstå vilka egentligen vi är och vilka fördomar vi har. Kvällen innan den här utbildningen skulle vara, då kände jag att ja, vi ska ha den här utbildningen, men det är till alla andra. Jag har inga fördomar. Jag själv representerar det mesta av de här kategorierna som vi pratar här då. Så att det kommer att bli ganska tråkigt imorgon. Jag kommer inte lära mig någonting. Jag lovar, de som tänker så, de har de största fördomarna. Det hade jag i alla fall. Så den kvällen efter utbildningen kunde jag inte sova. Det är då jag fattade vad jag tycker och tänker om olika folkgrupper och olika människor. Vad är det som det första det kommer fram till mig? En av övningarna var att jag skulle anställa en person. Alla har exakt
likadana CV. Kompetensen både utifrån utbildningsperspektiv och även då erfarenhet är lika. Men det är fyra olika personlighet eller personer som jag ser bara ansiktet. Jag har fyra bilder. Och nu ska jag berätta vilken av dem kommer jag anställa och varför jag inte anställer de andra tre. Ta med den här frågan. Försök lösa den här uppgiften själva när ni sitter. Och då har ni en svart man. Då har en kvinna som kommer från Ryssland. Då har ni en ung tjej som är 25 år gammal. Och sen ni har den fjärde personen är en person som har lite svårt för att höra. Och ibland använder hörapparat. I alla fall, här var en av de här aktiviteterna som vi gjorde. Och sen tänkte vi att det räcker inte att det bara är ledningen som går igenom den här utbildningen. Så att alla våra chefer har gått den här utbildningen. Det var inte lika omfattande som var för ledningen. Men alla har gått den här utbildningen. Vi ändrade vår rekryteringspolicy. Vi skrev i vår rekryteringspolicy att när vi ska tillsätta en chefsbefattning, då ska alltid en i den här shortlisten som vi har, en av kandidaterna måste vara en person från underrepresenterade kön. Det var inte att det ska vara kvinna eller man. Det var vi ville ha balans i bolaget. Jag startade en nätverksgrupp för kvinnor med ledande positioner i vårt företag. Skickade kallelsen till 80 chefer, 80 kvinnor. Och de personer som var runt omkring mig tyckte att det här var väldigt konstigt. I Sverige, ett nätverksgrupp för kvinnor. Det är ingen som kommer att komma. Och då tänkte jag, ja, då kanske bara 10-20 som kommer och då får vi starta där. Ni hörde, jag hade skickat 80 inbjudningar. Jag fick 100 svar. Jag vet inte hur det gick till, men det var 100. Alla var välkomna. Där började vi att prata om vilka problem som finns. Och på vilket sätt kan vi undanröja dem. Igen där, det största problemet låg hos var och en. När de satte högre förväntningar på sig själva och krav på sig själva än egentligen den omgivningen. Det var många som trodde att nej, men det kan jag inte klara av. Den typ av jobb, det är inte för mig. Men det här går inte. Så vi började där. Efter 2 år då gick den här kvinnonätverksgruppen till en mångfaldsgrupp. För då var vi mogna för att även kunna jobba med andra. Nu är den öppen för alla, man behöver inte vara chef. Så det var ett antal aktiviteter som vi körde. Precis som vilken annan finansiell tal i vårt bolag, då följde vi upp även utfallet av våra aktiviteter. Och varje år gick vi tillbaka och tittade, okej, vad var det som vi har gjort? Vad behöver vi göra nu? Och hur långt har vi kvar? Det gjorde att 2015, innan ens 2015 är slut, kunde vi nå vårt mål. Så att vi hittade balansen i vårt företag. Så att det går att göra. Men man måste ha en plan. Man måste behandla den här frågan som vilken annan affärsfråga. Annars kommer man ingen vart. Jag förstår, varje bransch har sina utmaningar. Man jobbar på olika sätt med mångfaldsfrågor. Det enda som jag hoppas idag är att jag kan väcka några tankar hos var och en av er. Därför att det är då det kommer att hända. Det är då man skapar en arbetsplats, en grupp, en team där olikheter värderas. Det är då man skapar dynamik. Det är då man skapar tolerans
Och efter det kommer invasion och nytänkande. Det är väldigt, väldigt enkelt om man ska rekrytera. Att man går till sina nätverk. Man rekryterar från de som man känner. Vet ni att 60% av rekryteringar i Sverige är genom kontakter? Tänk på de som inte har kontakter. På vilket sätt kommer de till arbetsmarknaden? Och om vi ska anställa alla som är likadana som oss, som har precis samma uppfattning om saker och ting, som har samma bagage med sig. Hur skapar vi dynamik och tolerans? Hur klarar vi oss i de nya tider där invasion och nytänkande verkligen behövs? Det kommer bli tuff för företag och organisationer. Därför då begränsar man sin urval. Om man tittar idag i Sverige har vi den högsta sysselsättningsgapen mellan utrikes- och inrikesfödda. Det mesta gapet kommer bland de här personerna som är födda i Asien eller Afrika. Det här drabbar den enskilda individen och deras familj. Men det också drabbar företagen som inte kan ta vara på den kompetensen som de här människorna har. Självklart 18% gap. Har ni tänkt på det? Det är väldigt mycket. Det är både alarmerande och bekymrande. Men redan idag 87% av de som jobbar, som kommer från Asien och Afrika, de jobbar inom tjänstesektorn. Och det finns även akademiker som kommer från de länderna som börjar att ta plats på de olika befattningarna som finns inom olika bolagen. Så att både inom forskning, IT, ni kommer att se det. Men det är verkligen en skatt av kompetens som finns i Sverige som vi inte använder. Vi tror kanske att ja, alla har suttit i sina hemländer och inte har gjort någonting och de har inte gjort någon nytta och sen de ska komma hit och vi ska hjälpa dem. Herregud, de har haft ett liv där. De som kommer hit, det är de som vill komma till någonting som är bättre. Och då måste vi kunna använda det här. Vi skapar normer och det säger att de ska passa i svenska normer. I alla fall under mina 28 år jag har fortfarande inte ställt den här frågan många gånger. Hur ska jag passa mig till normen? Vad är normen? Vad är den svenska normen? Det är inte 70-tal längre. Om jag skulle säga till er för kanske 15-20 år sedan att en mexikansk maträtt kommer att bli svenskarnas favoriträtt på fredagar. Skulle ni tro det? Tacos är lika svensk för våra barn som köttbullar. Det är den världen vi lever i. Och vi har våra normer och uppfattningar sedan 50 år, 60 år tillbaka. Vi gjorde även en global undersökning i vårt företag. Jag pratar hela tiden om företag och företagande. Företag och företagande utan lönsamhet kommer inte funka. Det kommer att ställa samma krav på mig som vd som vilken annan vd. Jag måste leverera de siffrorna som våra aktieägare förväntar sig. Annars har jag inget jobb kvar. Vi gör det en undersökning och vi tittade hos 50 000 olika chefer i hela världen i de här 80 länderna. Vi kollade oss på deras resultatrapport. Allting är fakta. Vi såg hos de här grupperna där man har balans mellan könen
där ligger mellan 40-60% balans, då finns 23% bättre lönsamhet. Finns det någon företagsledare, vd eller styrelseordförande som kan tacka nej till 23% enheter bättre resultat? Är det 13% högre tillväxt? Eller har 4% enheter nöjdare medarbetare? Går det att tacka nej till den här kompetensen som finns? Går det att tacka nej till pengarna? Det tror jag inte. Jag tycker synd om de personerna som inte har kommit till den här insikten än. Att det hela handlar om företagande. Det handlar om att ta vara på den kompetensen som finns och att kunna behålla kompetenserna. Av den här anledningen, jag tror inte på det som man brukar säga när man hör att ja, det blev ytterligare en nyrekrytering och man tillsatte en man på den här positionen. Och man säger att nej, det finns inte tillräckligt kompetenta kvinnor. Jag tror inte på det. Jag tror inte heller på att kvotering kommer att lösa det här problemet. Därför att utmaningen ligger hos var och en av oss själva. Vi är rädda. Vi är rädda för olikheter. Vi är rädda för konflikter. Jag träffade en fantastisk bra affärsman kan jag säga. Och vi diskuterade, han var väldigt positiv angående att anställa fler kvinnor i sina företag. Och då säger han, när vi pratar allt är okej, och han säger, använder precis rätta ord. Och sen till slut säger han så att ja, jag ska ta risken nästa gång och anställa en kvinna. Jaha, okej. Okay. Man ska ta risken. Varje rekryteringen är risk. Ni som har rekryterat personal vet att det spelar ingen roll. Hur många tester man skickar in dem, hur många intervjuer man har, det blir annorlunda när de kommer till arbetsplatsen. Därför då blir man en i gruppen. Och då är det vår förmåga som ledare, hur vi inkluderar dem, hur vi använder av den kompetensen som vi har, som påverkar utfallet. Men om man ska redan från första början ska tänka att det är en risk. Ja, jag ska anställa en kvinna. Ja, då tror jag att det blir väldigt mycket tomma ord. Det kommer att bli väldigt fina och vackra tankar. Men det blir bara en eko av tomhet faktiskt. Det blir eko av ingenting. Det blir ingen kraft i det. Och det ser vi ganska mycket faktiskt idag. Läpparna säger ganska mycket. Men vi ser inte så mycket effekt utav det. Så att, men jag hoppas att det ska komma. Jag tror att utmaningen som vi står inför är att hitta metoder så att de som kommer till Sverige får hjälp och stöd att introduceras på rätt sätt i Sverige. För 28 år sedan, om jag hade väntat att samhället skulle introducera mig, då hade jag lovar, jag hade inte stått här idag. Jag skulle ha väntat för att lära mig svenska språket i minst 6 månader. Det var den svaren som jag fick. På den tiden fick man vänta ungefär ett halvår för att komma in på SFI. När de kallade mig till SFI, då var jag redan klar för att läsa på komvux. Efter 3 månader fick jag även jobb. Jobb är jätteviktigt. Kollegorna betyder väldigt mycket. Därför att både jag som person lär mig nya saker och de blir mer toleransa mot olikheter. Så att vi behöver skapa möjligheter
och hjälpa folk och introducera dem rätt i samhället. Sen kan vi också jobba med integration efter det. Vi kan inte vänta. Vi kan inte låta dem vara 6 månader, 1 år, 2 år isolerat. Och sen efter att vi har verkligen tryckt ner hela den här självförtroenden som de har haft. Och sen säga till dem att men nu är ni välkomna. Nu ska vi hjälpa er. Vi hela tiden vill hjälpa alla. Men vi glömmer bort. Det är en hel del kompetens som kommer hit. Vi kan använda dem. En av våra duktigaste business controllers som vi har i vårt företag. Han kommer från Libanon. Han är civilekonom från Libanon. Han är typ 28, 29 år. Han är inte så jättegammal. Men han hade redan några års erfarenheter i Libanon. Han hade kommit till Sverige, hamnat på en golfrestaurang och jobbade som kockbiträde. 2 år gjorde han det. Efter 2 år kände han att men det här går inte. Och sen går man tillbaka till Arbetsförmedlingen och säger att han säger upp sig först. Och sen går han tillbaka till Arbetsförmedlingen och säger att jag kan inte jobba längre som kock. Det här är inte jag. Jag har de här meriterna. Men den dagen har han tur. Hans tidigare arbetsförmedlare är inte på plats. Hon är sjuk. Och det sitter en annan person och frågar honom. Men varför har du inte validerat din utbildning? Han har aldrig ens hört namnet validering. Aha, vad ska jag göra? Då kommer han in genom honom till en projekt hos Stockholm universitet som heter Korta vägen. De kontaktade oss och frågade om vi kan ge honom en praktikplats. Och då säger de att ja, han pratar flytande franska, det är hans modersmål. Han pratar flytande engelska och svenskan är okej. Och vi är ett franskt bolag. Jag fick frågan, ska vi verkligen göra det här? Ska vi erbjuda honom en praktikplats? Du vet, han pratar inte svenska så jättebra. Sa jag. Det gör inget när min chef kommer hit. Eller vår finansdirektör från Norden. Han är fransman. De kan inte ens ett ord svenska. Ingen av oss bryr sig när de kommer till konferenslokalen eller på den möteslokalen som vi sitter. Vi plötsligt vänder allting. Vi sitter och skriver 50 sidor presentationsmaterial på engelska för att de ska förstå. Men för Hassan blir det problem. Nej, det här är inget problem. Jag lovar, det hade varit första och sista gången vi hade den här diskussionen. Med stolthet kan jag säga att idag är han en av de bästa businesskontrollerna. Om någon rekryterar honom från oss, då måste jag anställa 2 personer. Han är fantastiskt bra. Sen har jag 6 andra nya medarbetare som kommit precis den här vägen. Jag vet inte hur företag kan tacka nej till den här kompetensen. De är fantastiska. Och för 2-3 månader sedan gick jag i korridoren och då ser jag att det finns ett antal personer som står där och pratar. Men jag ser bara de som, kan man säga, ute i korridoren. Jag såg inte de som var inne där. Och sen hör jag bara en kille som verkligen driver med de andra. De hinner inte ens svara honom. Jag var tvungen att bara av nyfikenhet. Jag är jättenyfiken. Jag gick fram och bara kollade. Ja, det står det Hassan. På 1,5 år, 2 år. Hans svenska är perfekt. Och han trivs som fisken i vattnet. Så att möjligheterna är fantastiskt stora. Men vi behöver gå från ord till handling. Vi måste ge möjlighet till de här fantastiska tankarna som vi har i vårt huvud att bli verklighet. Därför att handling ljuger aldrig. Jag verkligen ber var och en av oss som sitter i det här rummet idag försöka och gå från ett ord till handling i det som ni redan har bestämt er att göra. Tack!
öppnar vi upp för lite frågor från publiken. Hej, Cecilia heter jag. Du pratade om de här KPI:erna, ja. Och då blir jag lite nyfiken. Det är ju lätt att mäta kvantitet, men har du några KPI:er som du kan liksom redogöra för där ni mäter kvalitativa skillnader? För att få fram de här fyra kvadranterna som du visade där. Ja, jag kan... Ja. Jag försöker svara så att vi får se om det blir svar på din fråga. Annars säger det. Till exempel ledarutveckling. Att utveckla medarbetare. Vi startade en mentorsprogram. En av aktiviteterna var att vi ska starta med en mentorsprogram och att vi ska jobba med ett antal av våra talanger. Där var det väldigt enkelt. Det var både kvalitet och kvantitet mål. Då. Så att vi startade programmet. Vi hade under den här tiden, vi hade ett halvt år det här programmet. Det var så många personer som deltog, så många som kom ur det här. Och sen tittade vi på vilket sätt har de gått vidare i bolaget. Så det är en av de här. Sen finns det självklart andra saker när vi tittar på skydda miljön. Där blir det väldigt mycket mer konkret. Där vi kan säga att nej, vi ska inte absolut använda produkter eller olja som har palmolja. Eller vi ska inte använda kemikalier när vi städar i våra lokaler. Det ska vara kemfria städmetoder som vi använder. När vi pratar om att minska matsvinnet. Det är elförbrukningen, på vilket sätt vi ska minska det. Så det finns väldigt mycket angående de här. Men när vi kommer till personalen, då blir det självklart alltid från ett ledarskapsperspektiv. Finns det tydliga och klara riktlinjer för utvecklingen av personal, utbildning av personal? Vi har ett antal som vi kallar det för ett baskrav. Där det finns ett antal obligatoriska uppgifter, utbildningar som våra medarbetare ska gå. Har de gått det eller inte? Och självklart det här påverkar deras arbete utifrån ett kvalitativt perspektiv. Jag vet inte om det var svar på din fråga. Så det är både och. Så att jag kan garantera det är en gigantisk stor Excel-fil. Och det finns bara två alternativ att välja. Ja eller nej. Och det gör väldigt mycket ont ibland när man vet att man är till 90% klar. Men man fortfarande kan inte svara ja. Så det finns ingenting, ja finns inte, ja eller nej. Hejsan, Annika Göran Rodell. Jag undrar också kring de här mätningarna, om ni har några nya spännande sätt som ni i så fall också visar här i bokslutet. Alltså, hur kan man se det ni gör i bokslutet på något nytänkande sätt? Menar du bokslutet i det ekonomiska bokslutet? Årsbokslutet, ja, då, ja, resultat. Ja. Årsredovisningen. Mm. Årsredovisningen kan jag säga så här att sen vi har arbetat med de här frågorna, första året vi hade 137% resultatförbättring, året efter var det 100% resultatförbättring. I år har vi klarat, så att det kan man se på det sättet. Sen kan jag inte exakt säga att på grund av att vi har 50% kvinnor i vår ledningsgrupp att vi har det. Men det ser vi. Vi ser det ständigt resultatförbättring år per år. Ja, för jag tänker att det är mycket så också att man kanske vill göra förändringar, men det är svårt att mäta saker. Och också mäta de här kvalitativa förändringarna. Och det är viktigt att vi hittar nya sätt att mäta på. Mm. Så därför vore det spännande att höra om ni bara hade gjort... Nej, därför det blir väldigt svårt att säga att aktivitet på grund av att vi har en kvinna i den här posten har gjort att vi har, men det som jag ser att blandningen av olika erfarenheter har skapat en annan nytänk. Vi vågar tänka kanske utanför boxen. Vi tänker lite annorlunda än det som vi gjorde för 5 år sedan. Och det bidrar till affärer till oss och affärer bidrar till lönsamhet. Men det blir jättesvårt att kunna utifrån det perspektivet när det gäller mångfald se det. Hej.
Hej, Jörgen heter jag. När man anställer en ny medarbetare, du pratade om det, så har man, man kollar av olika tester och intervjuer och så. Och sen så blir det annorlunda när personen är väl på plats. Och då, om man sett det från arbetsgivarperspektiv, så kan man ju gärna se då att antingen funkar det här bra eller så tycker man det funkar inte bra. Och då är det traditionella sättet att se att den här medarbetaren funkar inte bra, då är det medarbetaren som inte motsvarar förväntningarna. Men lite som jag uppfattar från dig, så menar du att det i stort sett nästan helt och hållet egentligen beror på hur man tar emot den här personen, så här, hur man införlivar den i, att det är, menar du att det är en större del i det hela än en person själv? Så att säga. Jag tycker så här, vi alla har en bagage med oss, oavsett var vi rör oss. Om ni tänker när du kommer till en fest, alla andra känner varandra, de har jätteroligt och du kommer in i det här rummet. Om du inte mottas på ett bra sätt, kan du stå hela kvällen där, alla andra kan ha roligt. Sen står man bara där, i bästa fall med någonting i sitt glas, och sen går man hem och då har man in. Istället för att när man kommer in, man blir välkommen, känner sig välkommen och alla blir nyfikna också. Och då blir det en annan interaktion. Och då känner jag att det är precis på samma sätt på en arbetsplats. Om man inte känner sig inkluderad, då blir det inte den. Då blir det absolut frågetecken, konflikter. Men man måste våga att ta det. Det här är inte alls enkelt. Och vi är inte alls färdiga med på vilket sätt ska vi jobba med en inkluderande kultur. Vi har startat det. Och det börjar alltid med att försöka se hur du själv vill bli bemött när du kommer på en arbetsplats. Introduktionen är A och O för att vi ska lyckas med det. I vårt företag kan jag säga att introduktionen kanske på chefsnivån när det gäller de här med mångfald och inkludering, förhållningssätt, är lite bättre om man tittar det även längre ner. För att vi pratar om 8000 jämfört med 400 personer. Så att, och där känner jag att den dagen vi lyckas med det, att verkligen gå ner i vårt företag till alla som 8000 som arbetar, som vi alla står för samma sak, då tror jag att vi kommer, det är ingen företag som i Sverige inom vår sektor som kommer att slå oss. Men långt kvar till det. Jeanette heter jag. Jag funderar på, du pratade om utbildningar som ni hade internt om med personalen och era chefer. Vad var det för typ av utbildningar för att just ta tag i fördomar och förutfattade meningar? Som jag nämnde, det var en hel del övningar i det. Så att det var inte jättemycket teorier. Teorierna i det egentligen började med våra värderingar och etiska principer i vårt bolag. Vad står vi för? Och vad innebär de här värderingarna? Så att det är där egentligen den teoretiska delen kom. Resten av utbildningen, det är konkreta aktivitet eller frågeställningar då, som man får ta ställning till och jobba med sig själv. Så att när vi jobbade med ledningsgruppen, då var det en 3 dagars övning då, som vi gjorde, där vi har kört det för våra chefer då, på 2 dagar som man kör idag då. Så att egentligen det börjar med våra värdegrunder och det slutar egentligen med var och en och vår förhållningssätt mot varandra. Inga fler frågor? Då vill jag än en gång tacka dig. Jag sitter här med lite akademisk choklad. Åh, trevligt. Tack så mycket. Tack. Tack så jättemycket. Var det något?